klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa Boaty för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vedinvå värmer lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, ångor upp och släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader nöja. Bara bastu, hejta på så släpp in bara yr. Bara bastu, ja. Vi ska vara bastu, ångor upp och släppa all stress idag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader nöja. Bara bastu, hejta på så släpp in bara yr. Bara bastu, ja. Sauna. Sauna.